Det slutar inte med mig. Det bästa det har inte hänt. Ändå var det så. Nej, det slutar inte med dig. Alla tittare! Gud vad härligt ni följer med oss här i Landskrona idag, där jag och Magnus Uggla ska försöka samla in så mycket pengar till världens barn som möjligt. Daniel, vad har ni nu ställt till med här i Landskrona? Ja, det är, vi brukar ställa till med saker och ting här, men vi har en insamling till världens barn. Det visar sig att Landskrona stad är en av Sveriges sämsta kommuner på att samla in pengar till världens barn. Och det ville vi ändra på. Så att vi fick hit hela turnén av Sveriges Radio tillsammans med Farah och Magnus Uggla. Och vi på Cityrot är här för att samla in pengar. Vi har gjort utmaningar hela veckan egentligen och utmanat varandra. Och sen så nu här ikväll så är vi på Kasernplan och samlar in extra mycket pengar till världens barn. Har börjat komma lite folk nu? Ja, men det är kul. Det är roligt. Det är så det ska vara. Det är precis som det ska vara. Det här är P4 för världens barn. Varmt, varmt, varmt! Jag kanske kuppar in Landskrona på det här för världens barn. Men vad gör man inte för att komma hem en liten stund? Ja, visst är det härligt, va? Ja, mitt namn är Farah Abadi. Och jag heter Magnus Uggla. Du frågar innan. Var kan jag glada dig lite fint så skickar jag iväg dig? Ja, jag var ju på Citadellet och kollat. Har du varit där innan? Aldrig varit där innan. Du har varit där och giggat. Ja, har du fått någonting annat där också? Jag har inte varit allergiad. Nej, men jag vet att du har fått någonting. Ja, jag fick en Stadens guldmedalj. Är det sant? Men jag hörde från att du var där och giggat för 10 år sedan. Är det sant? Ja. Ja, det kan vara så. Det kan vara. Du kommer på det. Ja, nu kommer jag på det. Ja, just det. Det har jag. Ja, men välkommen tillbaka då. Ja, vill du vara med och bidra för världens barn så ringer du på 099-90-100. Så du är med och skänker 100 kronor. Och vill du hjälpa till och liksom hjälpa Uggla med hans låt, du får säkert skriva en produkt. Så brukar du ha sms 2999. Det kostar 50 kronor. Och på så sätt är du med och bidrar till världens barn. Men vad behöver du med? Vill du se mer från Landskrona? Ska jag fixa? Jag vill se mer. Jag vet någonting som du ska smaka på. Vadå? Bulle med bulle, har du smakat på det? Ja. Vi tar det lite senare. Ja, jag vet vad du menar. Bulle, eller hur? Jag har aldrig smakat. Det slutar inte med mig. Det bästa det har inte hänt. Ändå var det så. Nej, det slutar inte med dig. Ser ingen på vattnet på. I allt vi lämnar kvar. Jag tror det var rätt bra, tror jag. Mycket fin halsduk du får då, Farah. Det kommer bli bra med Lali Lai från Landskrona där vi befinner oss idag. Jag och Magnus Uggla och alltså vi är i Landskrona här. Det är stort att vara i Landskrona. Därför känns det... Ja, vänta. Jag har ett lite tråkig grej att meddela. För att vi är ju runt i hela Sverige och samlar in pengar för världens barn. Och det tråkiga nu ska jag säga det är att tyvärr, Landskrona är det sämsta staden i hela landet på att samla in pengar. Och historiskt sett, är det historiskt, för mig, yes, och det tänkte jag att vi ska ändra på idag, eller hur? Ja! Yeah! Yeah! Vi ska bli bästa stan istället, yeah! Eller hur? Ja! Yeah! Jag börjar tänka vem det är som kommer från Landskrona här av dig och mig. Du, varför är jag tänd på detta? Vem vet, jag kanske står i Citadellet om ett år och får en guldmedalj. Ja, det vill du. Du är sugen på det. Det är den du är ute efter. Men du, vi har Daniel här också. Ja. Daniel Gans Persson, du är engagerad i Cityidrott. Och det är du och dina vänner som har fått sätta ordning här, allt här på Kasernplan. För här är fantastiskt. Där är hotborgar, där är liksom stånd som säljer kakor för världens barn. Och ni har aktiviteter igång hela veckan. Ja, men det stämmer. Berätta, vad är det ni har gjort? Och varför valde ni att engagera er? Ja, men jag fick ju höra att Landskrona stad är en av de sämsta kommunerna i Sverige på att skänka pengar till varandras barn. Tänker, så kan vi inte ha det. Nej, pinsamt. Det är lite pinsamt faktiskt. Så att, det är klart att vi måste ändra på det. Så vi knoppar ihop det här området och
Jo, det vi gör bäst på. Det är att utmana oss själva, utmana barn. Vi skapar aktiviteter för barn och ungdomar här för att locka hit. Och vi har till och med barn som har bakat och står och säljer bakverk som de bakar hela dagen igår. Så att, det är fantastiskt kul att säga att det finns. För det engagemanget finns här i Landskrona. Man ska bara väcka det lite till liv. Ja, alltså det har ju väckt det till liv på också i konstiga sätt. För jag har följt det här på sociala medier. Det har hoppats, det har varit jumping jacks, det har varit plank och det har varit allt möjligt. För ni har också utmanat er själva. Ja, men det måste man göra. Vi har ju lite så här, jag vet inte hur mycket pengar jag själv har skänt, men det är hur mycket pengar som helst. Med tanke på att man vill utmana sina kollegor. Ja. Så att varje dag så har varje kollega haft en utmaning. Så vi började veckan med att vi fick in nästan 12 000 kronor. Jag var med och bidrog, vill du säga. Ja, det var det. Det såg. Och då fick min kollega Ida göra 12 000 jumping jacks. Och det är ju inte något man gör varje dag. Jag vet inte riktigt hur en jumping jack ser ut. Det var utmanande. Hon gjorde det när hon väntade på bussen, hon gjorde det när vi hade ett möte. Hon gjorde det på lunchen hela dagen. Ja, och jag tänker så här att om man är landskronit från var någonstans helt i liksom världen och lyssnar på detta just nu, så har ni ju också en bössa. Precis, exakt. Vad söker du in på bussan? Ja, jag var så förvånad att du sa bössa med ögon. Bussan. Det är så vanligt att höra. Bussan.världensbarn.se. Och vad söker man på då? Då söker man på cityidrottbussan. Ja, då hamnar man här, då kan man ge pengar för en god sak och stötta sin hemstad. Exakt. Och hur känns det? Hur tror du att den kommer att liksom bli av med den här besvärliga stämpeln nu? Ja, nej, men det tror jag. Vi siktar högt, som vi alltid gör. Och jag vet att det finns ett fantastiskt engagemang här. Så att, det är som sagt, man behöver väcka det lite till liv. Och är det vi som drar i det, ja, då jag är glad att ligga och drar i de trådarna för att vi ska vara där uppe i toppen. Ja, vad skönt. Ja, känns, vad tror du? Tror du att det kommer att vara... Ja, om folk ställer upp. Ja, om ställer ni upp? Ja! Det var tidigt jag. Mitt namn är Farah Badi. Vad heter jag? Magnus Uggla. Yes. Och vi befinner oss på Kåkastanplan i Landskrona. Så har du inte hunnit med hit. Så gör vi. Vi är här en timme till. Hej alla tittare! Gud vad härligt ni följer med oss här i Landskrona idag. Där jag och Magnus Uggla ska försöka samla in så mycket pengar till världens barn som möjligt.